Varför brinner inte Feritas ljuddämpare ur och liksom blir tomma ull över tid? Nyckeln till det är egentligen att vi använder en glasfiberull som, nej, det är som ett tomteskägg utan ände egentligen. Vi har den i påse för att vi inte ska andas i oss. Så genom att ullen är i plastpåse, så när man stoppar ner ullen i påsen så glider det lite lätt så här. Det blir lite lätt symboliskt, och bara för att visa, det är ett tomt svep, men fungerar väldigt, väldigt bra. Och sen smälter den här påsen och det blir egentligen vatten av den. Så det är en miljöpåse som, och den smälter när man startar motorn. Sen har vi en annan fördel också. När man monterar ljuddämparen och man stoppar i de här påsarna i dämparkroppen, så glider det lite lättare när påsen sitter på. Så vet man att dämparkroppen blir full med ull. Och skulle det vara så att vi ska bygga till någonting med hög effekt, en turbomotor eller annat, då isolerar vi perforerade röret med en rostfri strumpa. Och då kapslar man, så det blir i princip så här runt perforöret. Och varför? Jo, det är för att vi får en värmebrygga emellan, så att inte avgaserna bränner ur och smälter glasullen. Och den ser ut så här, den kommer på rulle. Det här är rostfri ull, det är lite häftigt. Det är en rivmetod som liksom producerar den här och river ur materialet och binder ihop det till en strumpa då. Sen jackar vi upp det ytterligare. Är det sen så en bil som har extremt hög effekt, då har vi en specialull som tål över 1000 grader, och den hanterar vi på ett annat sätt. Då lindar man direkt på perforerade röret och fyller upp dämparkroppen med det här. Och det här är high end. Det är superbilar som har grymt mycket effekt. Det är faktiskt en utmaning att ha till exempel en Porsche på 900 hästar, en dubbelturbo, det går varmt, det brinner hela tiden ur avgasröret. Då är det svårt att få någonting överhuvudtaget att hålla. Men det här står emot rätt bra faktiskt.